välkomna ska ni vara till den här avslutningskonserten som vi har i Nordic Soundscapes. Vi har sysslat mycket med folkmusik och folkmusik i kör. Och vi har ägnat oss åt lite olika områden. Och vi börjar i Dalarna. Och det här var en marsch, en gånglåt som vi kallar för sarkofagmarschen. Den spelades när de skulle dra ner den här tjusiga sarkofagen till Stockholm för att begrava kung i. Och den var ända uppifrån Älvdalen och Älvdals porfyr var den gjord av. Och det berättas då att för att orka dra den här tunga kistan så hade man en spelman som satt uppe på kistan och spelade just den här låten. Och det sägs då enligt skrönorna att han till och med kunde spela med vantarna på. Men det är en bra gånglåt, så den är att rekommendera. Vi ändrar lite karaktär och flyttar oss till Dalafloda och sjunger en dryckesvisa från Dalafloda. Och för att vara riktigt sann, för att mena verkligen ifrån djupet av sitt hjärta i Dalarna så ska man sjunga i moll. Så ju mera moll desto mera sant är. Men efter det så flyttar vi upp till Mora och sjunger en dryckesvisa som Anders son tyckte var väldigt trevlig. Men vi börjar i Dalafloda. Kerstin som är lite nödbjudd att bli uppbjuden till att få dansa. Kerstin, kom du. Jag ser nog att du vill dansa. Kisti, du kom du. Nog vill du väl svänga. Ser jag rätt på dig så har du nog lust. Yeah.
har ju också sjungit sånger från Jämtland. Och den vi ska sjunga nu kommer från en spelman härifrån trakten. Bodde bara några hundra meter längre bort på den spelman som heter Per Karlsson Viksten. Och han var i Kall och fick lyssnade på sin stora idol Lappnils. Tog och lyssnade in en polska som han tyckte, den där var bra. Så då åkte han hem, eller åkte, han kanske tog sparken och från Kall till Svensta här. Och så noterade han den där polskan. Och det var ju alltså i slutet av 1800-talet så att han spelade den här på kammaren. Och skrev ner den till oss då, så att vi kan sjunga den idag. Så här kommer en Lappnils polska efter Per Karlsson Viksten från Svensta undersöker. Det kanske gör det fortfarande. Men vi ska fortsätta med en
rätt välkänd melodi här i Jämtland som har många namn. Vismelodi är, men det officiella namnet är Jämtländsk kärleksvisa, som är upptecknad av Alfred Rönnqvist, spelman från Åsarna. Eller egentligen hans pappa, men det är lite komplicerat. Så här kommer Jämtländsk kärleksvisa från Åsarna. Till Hälsingland, och det här är en låt där vi tänker tillbaka till våren med göken guckar och man står på Hebbersbron och ser ut och längtar efter sol och härliga stunder. Nu har vi haft så fantastiskt härligt här så man kunde nästan tro att det var vår och vi stod på Hebbersbron och tittade ut. En låt, en vallvisa från Hälsingland efter Johanna Bölja. Pina stod på Hebbersbro och fingrade på hornet och vängen går på dag.
Och då får jag presentera vårt gamla dansband. Det heter Jensas. Och vi ska nu sjunga en låt efter en storspelman som heter Pelle Genell. Hans låtar, Helsingelåtar, var lite åt det här gamla danshållet. Så nu går vi från triolpolska och Lappnils till lite tjogårsim och lite tok, en skämtvisa om rådare. Vi tackar Jensas för. Nu ska vi bli lite seriösare. Vi ska sjunga en sång skriven av Samantha Olanders som skrevs till en föreställning som heter Landsbygdsupproret. Leta reda på det upproret och lyssna mer. Den här heter Hur än är, så är det så att allt blir bra, hav förtröstan. Så den tänkte vi sjunga nu. Thank you.
Så där lite lagomt bra eller? Mycket bra. Ja, vänta bara. Vi bara håller på. Det är så otroligt spännande det här. När man ska göra en sån här konsert. Det är så... Nu är jag på väg att säga något spännande. Ska se. Jag försöker tänka före nu febrilt. Hur kommer det här komma ut? Jag var på väg att säga att det är så mycket som kan gå fel. Men jag menar egentligen tvärtom, att det spelar liksom ingen roll, utan det landar liksom på fötterna hela tiden och blir helt fantastisk fin musik. Jag är redan lätt rörd och skakad. Som ni märkte så gled det upp en skara musikanter här och fyllde på, som om vi inte redan var en hel hög på scenen. Nu kom folkmusikkursen. Vi har varit ett gäng på 36 eller något i den stilen. Folkmusikanter ifrån norra delen av landet i stort sett. Vi drar till med hela Sverige. Eller hur? Har vi någon skåning här? Nu tar vi det. Det vet jag för. Ja. Från Skåne till Norrbotten. Folkmusiker som studerar på folkhögskolor runt landet allihopa. Det här är ju nästan så att det är en enda stor magnifik manifestation för folkbildningen som vi står här och gör. Är ni med på det? Yes. Det är vuxenskolan, studieförbundet vuxenskolan, och det är folkhögskolorna i runt om i landet i ljuvligt samarbete. Så är det. Jag ska inte babbla ihjäl oss. Eller ska jag göra det? Vad tycker ni? Bara bär vi ut oss en efter en, fötterna första. Jag babblar. Nej, det går ju inte. Jag står här nu återigen. Ska jag sluta nu va? Jag lämnar över. Ja, jag gör det. Jag hade massa saker jag tänkte säga, men jag hoppar det. Bra. Tack, Klara Sofia. Snyggt. Hörrni, nu blir det folkmusik. Ännu mer folkmusik. Fast den här gången är en instrumental och den kommer ifrån grannlandet. Och det är Marit Westrum som är en enastående spelkvinna ifrån Tröndelagen som har varit här och lärt ut. Och hon får berätta mer. Tack med Marit. Ja, nu blir det lite norsk musik, eller trøndersk rättare sagt. Så det är ju inte så långt ifrån Jämtland vi ska. Vi ska enkle trall först. Det är en polsdans efter en som heter för Henning Austa ifrån Henning i Steinkjer kommun. Och han trallade den här polsdansen. Vi har fört den över på fiolin och ja, till melodi eller till instrumental version, men vi ska trallen först. Så kommer instrumenten att det kvart. Och så hoppas jag att du förstår vad jag säger. För nu glömde jag att jag var i Jämtland, jag var i Sverige. Jag bara kört på med min breda dialekt här. Och så blir det en renländer på, också tralla av en som heter för Carl Alexandersen, faren till Hilmar Alexandersen som var en väldigt känd spelman, också för oss Steinkjer. Thank you.
Sitter ni still? Ni satt er just, eller hur? Det var det så. Ja, när jag vände mig om så hörde jag. Jag förstår. Nu är det en jätteglädje igen att få presentera en gammal kompis ifrån Vik på Musikhögskolan ihop för 20 år sedan drygt. Jag och Tolike Bartosik. Och äntligen blir det dragspel. Eller hur? Tolike, du får prata mer. Jo, jag vill ha den här. Ja, tack Jens. Så härligt att komma hit. Det här är dragspel med melodibas. Det heter akkordion. Det finns liksom inget bättre ord på svenska. Och det betyder att jag kan spela melodier på vänster sida också. Men jag kan även spela vanlig komp. Så det är lite så här maskinverk det här för mig. Vi ska spela lite musik som jag har skrivit. Jag älskar att skriva egen musik. Men det är såklart alltså den musiken har rötter i folkmusiken. Som jag tror nästan all musik i hela världen har, eller hur? Det kommer från folket. Ja. Och först så kör vi en liten improvisation med ja, lite olika ljud som ni kan själva föreställa vad ni tror de påminner er om. Och sen kommer en låt som heter Robertsfors. Och det var nämligen så att jag har faktiskt inga som helst band till Umeå, Robertsfors, Norrbotten överhuvudtaget. Men jag råkade vara där under pandemin och jag var lite ledsen så här. Jag som reser mycket, jobbar mycket internationellt och helt plötsligt var allting så här stängt. Och så hamnade vi på Robertsfors strand och så kollade jag på andra sidan och men där är Finland. Och ja, men det kanske löser sig ändå. Och så kom det till en låt som jag döpte till Robertsfors då. Och sen ringde jag P4 Västerbotten till mig och frågade så här, varför har du skrivit den här låten? Då fick jag förklara det, de bara, men herregud, tänk om mera människor skulle skriva låtar till oss. Alltså, det skulle... Och sen inte så länge efter det så var det någon så här hemsk hundolycka där i Robertsfors. Och då tänkte jag, nej men det är ju inte bra, det är bättre liksom, att Robertsfors blir känd för musiken, eller hur? Så skriv musik till dem, de blir glada. Det har varit fantastiskt att jobba med de här ungdomarna och jag tycker att ge dem en varm applåd så att vi har jättehärligt att komma in. Thank you.
Thank you.
jag fick vara med. Jag kunde inte hålla mig. Men gud, ja, det var så vackert. Ja, oh, vad härligt. Jag tänkte på en grej. Nu, det är dags för det här nu, Klara, eller hur? Ja. 30-årskris. Är något ni har lidit av eller minns eller är på väg in i? Eller? Tycker ni att det är ett konstigt ämne att ta upp? Elisabeth, vad jag pratar om. Ja, det var, jag tänkte alltså så här att det var i perioder så jag tänkt så här att, för jag har hållit på att pyssla med musik, liksom mest bara det jag har gjort, va? Och så någon gång där vid 30, då kom det en sån här våg av att, men vad tusan kan man hålla på? Vad ska det vara för mening att hålla på med det här? Det är ju som inget riktigt, och så har kompisar som så här riktiga jobb och riktiga utbildningar och gör någon skillnad i världen liksom. Och det där har liksom i vågor kommit och hoppat på mig i alla fall. Jag vet inte hur det är med dig, Anna, men så har det varit med mig i alla fall. Men sen kom jag på en grej. Så slog det mig en sak liksom. Att finns det någon här i världen som liksom skulle vilja ha en värld utan musik? Känner ni någon? Ja, men då är det väl förväl att det är någon som håller på med det. Och så säger jag, vad skönt. Ja, men okej då. Då kan jag fortsätta larva med och hålla på och leka med musik och känna att det faktiskt betyder något. Och jag kommer att tänka på det nu när jag hörde det här ljuvliga, att man bara får segla bort i musik. Då kommer jag att tänka på det. Nu är det dags att tacka. För att vi har ju haft en ljuvlig helg, vi har haft otroligt mycket kul och gjort otroligt mycket musik. Och det är ju en och annan som har sett till att det har kunnat hända, förutom den magnifika kören och de magiska folkmusikerna som kanske behöver en applåd till just nu. Ja. Vi har till exempel tre personer som har lett och lärt ut körsång. Lena Riback. Ja! Hans Evans finest! Vi har Dalarnas finest, Kerstin Sommäck! Och Västjämtlands allra strålande stjärna, Per Wiklander! Nere på Renfjällsgården då, vandrarhemmet där vi har hållit folkmusikkurs, där har vi ju våran norska nabo Marit Westerholm. Yes. Där har vi haft bakom Belgien Tullike Marmsik. I Stockholm och Estland och andra distans. Vi har även haft en danskurs. Och den har letts av Ambit Regelid, har du hunnit åka med en kör som dansade in hela kören här i början. Var är Ambit? Hon har dragit. Men Kjell-Erik då? Jaha, Kjell-Erik Eriksson och Ambit. Ja, men det lever de. Jag kan ta deras godis. Och märker ni att jag hörs? För att om jag ställer mig så... Och det är ju helt och hållet Anders Mellgrens förtjänst. Yes. Jag ljuger. Leva Anders. Jag ljuger, för det är inte bara Anders, utan det är även Liv, Oliver och Viktor från Birkas folkhögskolas ljudproduktion och sångmusik. Bra jobbat, hörrni. Och Hembygdsgården och Knut och Rut ska vi tacka, för annars hade vi stått ute på backen här och frusit till lunch. Men jag har varit inne där och blivit väldigt väl omhändertagna, så applåder till dem. Vad mysigt det var nu på filmen. Det ni kanske inte tror, men man behöver också pengar för att få det att funka.
Och det har vi fått bland annat från Länskulturen. Hurra! Och Lennart Åklinds stiftelse. Och jag vet att Lennart hade gillat det jättemycket, och han hade varit med om han hade varit med oss. Så att en applåd för Lennart Åklinds stiftelse. Jag var redan inne på att det är en folkbildningshyllning vi håller på med. Och det är Studieförbundet Vuxenskolan i Åre kommun som är med och gör det här möjligt. Birka folkhögskola, Svenska kyrkan och Sveriges körförbund. Yes! Och självklart Jens Komén. Tusen tack. Och så är det faktiskt en person som är lite viktigare än alla andra, för det var en som kom på det här. Och så har jag fått en lista där det står så här alla namn på, säga den här ska säga, så den har jag fått av Klara. Och det är Klara Kempf som överhuvudtaget hittat på det här, så Klara! Leve Klara! Hon lever! Hurra! Är det någon mer som vill bli presenterad? Känner ni? Nej. Men då ska vi ta och sy ihop det här, eller hur? Och då gör vi det med ingen mindre än Anna Kreuk. Per, tycker du jag ska säga något mer? Eller ska vi, är det bra så? Du har ingen, Klara? Någon annan? Nu står jag här och babblar igen. Jag lämnar över till dig, Anna. Tusen tack publiken, för tusan. Tack till er som kommer och lyssnar på livslevande musik. För att det är ju det som är grejen. Tack ska ni ha. Till kören, knivhältet på. Att jojka är att leva. Att leva är att jojka. Vi är mitt i Guatemalante. Vi är mitt i renbeteslandet. Vi börjar där och fortsätter och jojkar de som går sula mot sula med oss. Vars värld vi ibland ser i de spegelblanka sjöarna och kärnorna.